till Vem vet mest? Det är jag som är Inge Geni. Och i dagens tävlande har vi då Yngve, 44 år, bor i Vissefjärden. Han jobbar i mjölkkylen på Willys. Han älskar katter och han älskar också doften av brun skokräm. Jag vill också passa på att hälsa Caroline. Välkommen till oss som bor i Vitslöv. Jag jobbar på Pressbyrån där och älskar line dance och folksport, vilket passar bra här. Välkommen till Strömmal, tack skolan. Det är en ny requesten quiz. Det är ingen fråga. Det är ingen fråga.